Så, det är en ny trend som heter necknominering, det vill säga svetnominering. Jag vill nominera Jakob, Tobias, Joakim och Hector. Och det går ut på att du sveter en öl och sen gör du någonting sjukt och du måste toppa det, den du blir nominerad av och så vidare och så vidare. Så jag ska ta min öl, sen ska jag hoppa 15 meter, hoppas att ni skickar det vidare. Usch! Go! Just jump. Literally, just jump. Go on. See? Nothing wrong with it. Hey, you want a watermelon? Go. Just walk it off, dude. See? Got a fan base. Yeah! Go!